Hej och välkomna till Cirkes videoblogg som vi börjar med den 15 maj. Vill du berätta lite, Rickard? Ja, du får, nu pratar du i introt här. Snyggt, det var Simon som pratar. Jo, hej. Jag sitter just på en båt som heter Silja Galaxy. Så spelar en 45 till er som vi klarar. Och vi tänkte, jag lovar ju att jag skriver på hemsidan att det kommer bli en sommarblogg. Tänkte att det kan vara kul att göra. Lite crazy sådär. Det här videobloggen är inte så crazy. Det blir mer en introduktion och något som handlar om. Så jag tänkte mer att vi lägger, vad gör vi, Simon, lägger upp det så att vi börjar mot slutet av som maj, eller? Ja, det kommer väl att börja där med, vi spelar med Scott Seringsbuddare och Lars Kister, ja. Tänkte vi börja. Ja, eller Norrtälje är det ju. Ja, Norrtälje till och med. Ja, se där. Ja, ingen koll. Jo, då tänkte vi att då börjar vi med sommarbloggen då. Sen har vi en paus, vi tar studenten och lite sånt där kul. Och jag åker bort och sen. Och sen så då, sen i slutet av juni och sen hela sommaren, då kan ni vänta med crazy stuff på Cirkes-sidan på YouTube. Det blir kul. Peace and out. Kolla ut på vädret. Det är gött väder idag. Ja. Ja, ha det gött då. Ja, då. Tja. Tjena.